Hejsan, det här är en kort presentation om hinduismen och det här är del 2 och den kommer att handla om heliga handlingar och uttryck och jag som snackar är Jakob Björkengren. Ni som har sett del 1 känner igen Palla här till höger och Sadun Samet till vänster och det är Palle som ställer frågorna och Sadun som svarar. Palles första fråga är, var utför man gudstjänsterna och varför mediterar man? Samet svarar på det här att våra gudstjänster kallar vi puja. Dessa kan vi utföra i hemmen eller i tempel. Vi mediterar för att nå en djupare insikt om världsordningen och vi gör det också för att finna den sanna kunskapen. När man mediterar så kan man göra det på olika sätt. Man kan recitera olika mantran. Mantra kommer från ordet man, det vill säga sinne. Och tra betyder befria. Så man kan säga att mantra betyder att man befriar sinnet. Syftet är alltså att stilla sinnet. Det gör man genom att låta hjärnan arbeta med en enda sak. Det är lättare att uppnå fokus under meditation. Och på så sätt lättare nå målet med meditationen. Vilka är viktiga symboler inom hinduismen? Det finns många symboler men jag tänkte nämna tre. Och de är lotusblomman, svastikan och omtecknet. Lotusblomman symboliserar renhet och fruktsamhet. Den kan växa på de mest gyttiga platser men ändå vara ren och slå rot. På många gudabilder står guden på själva lotusblomman och lotusblomman ser man nästan överallt där man befinner sig i hinduiska kretsar. Svastikan symboliserar solen. Det är en gammal symbol för solen. Omtecknet är en helig stavelse som används under många tusen år. Man kan säga att det är första ledet i en mantra som man använder till exempel när man mediterar, som jag sa precis. Man kan också säga att det symboliserar Brahman, det vill säga världssjälen. Har hinduer några speciella matregler? Ja, kon är ju helig för hinduer, så man får definitivt inte äta nötkött. Vi tillämpar också ahimsa, som betyder icke-våld. Vi ska därför försöka undvika att döda allt levande och äta helst därför inget kött alls. De är helt enkelt vegetarianer. De dricker heller inte alkohol. Och därför är det också förbjudet med alkohol i många stora delar av Indien. Firar hinduerna jul? Eller vilka högtider firar hinduer? De firar många olika högtider, men två som jag tänkte nämna är Holi-festen och Diwali. De firar ju inte jul, då de inte tror på Jesus. Holi-festen är en färgfest som firas på våren och man kastar då färg på varandra under festen. Diwali firas som ljusets högtid för att fira Ramas återkomst efter exil. Man ska växa snäll under högtiden. Man bjuder varandra på gåvor och mat. Man har massor av ljus och fyrverkerier. Och högtiden håller på i 5 dagar och är liksom en blandning av nyår och jul för oss svenskar. Här ser ni en bild på Holi-festen. Och här sen lite fyrverkeri från Diwali. Vad utför hinduer för ritualer? Ja, det finns många ritualer som man gör till vardags, som till exempel reningsritualer och offerritualer. Reningsritualer är till exempel att man på morgonen renar kroppen från orenhet. Renhet är mycket viktigt för hinduer, något man uppskattar mycket högt, både själsligen och kroppsligen. Sedan finns olika stadier i en hindus liv och när nästa livsstadie inträder så är det en ritual kopplat till det.
Hinduer ser livet i olika stadier, som till exempel studiestadiet när man är yngre och då ska man studera de där texterna. Sedan följer familjestadiet då man ska försörja och ta hand om familjen. Och det sista stadiet är eremitstadiet, där man ska ägna mer tid åt religionen och söka sig mot moksha. Mellan dessa stadier så finns det ritualer för att markera att ett nytt stadie inträdet. Det är så kallade övergångsritualer. Några exempel på det är födelse, namngivning och begravning. Bröllop är en mycket viktig ritual. Giftermålet är ofta arrangerat och ofta är det kvinnans familj som ska betala för bröllopet, som ofta är ett stort och dyrt kalas. Det här har förbjudits men används fortfarande väldigt ofta. När man dör så kremeras man och askan ska spridas, helst i den heliga floden Ganges. Så här kan en bild på ett hinduiskt bröllop se ut. Som ni ser så är det ju också väldigt vanligt med starka, färgglada färger. Det var allt som jag tänkte berätta och här ser ni mina källor. Tack för mig. Hej då!